Det är så underbart det namnet Jesus. Det finns inte heller i psalmboken, men jag tror ni känner till den här. Får vi vara med? Tar du en idé? Ja. Det finns ett namn jag skattar högst av alla. Mitt hjärta grips när jag det namnet hör. Och skulle du så en fantast mig alla, det namnet mig ändå så lycklig gör. Thank you.
ska fortsätta här med en sång på engelska. There is a ball in Gilead. Underbara balsam heter den på svenska. En ekrospiritual som handlar om det där att när Jesus dog för våra synder så dog han också. Tog på sig våra sjukdomar. Och att han är... Gud säger att jag är Herren din läkare, säger han åt Israels folk. Och det löftet gäller också oss som tror på Jesus. Det finns ett balsam, ett underbart balsam som kan hela alla sår, syndens sår, allt som syndafallet förde med sig. Vill Martin komma med? Har du tonen där? There is a bone in Gilead to make the wounded whole. There is a bone in Gilead to heal the sin-sick soul. Sometimes I feel discouraged and think my words in vain, but then the Holy Spirit revives my soul again. There is a home in Gilead to to make the wounded whole.
Jesus, der Reinaste, du hast der schönste Namen, som på människoläppar är lagt. Rikaste härlighet, helighet, salighet, fullhet av nåd. Thank you.
Man kan ju inte vara en manskör om man inte sjunger någonting fosterländskt. Vi ska sjunga en sång av Kallar och Hämmerlängen som har varit mycket välkänd bland veteraner. Och texten här är skriven på svenska av Åke Granell. Den heter då Veteranens död. Kraft vill dig bära bortom dag, då